Startbilen rullar. Vi har nionde loppet på gång. V64-6, DD2, V44, V32. Struken 7 och 9. Och de har cirka 100 meter kvar till start. De är iväg, listas Titanic, snabbast ur blocken. Utvändigt kommer då 4 Bellis Frontline, ännu längre ut, 8 Turmalin Yankee. 8 Turmalin Yankee tar över kommandot. Det har varit jättebubbla för 2 Special Mystery inledningen. Fram utvändigt kommer då 6 Caitlin Way Scott. Vi har där som fjärde listas Titanic, invändigt 1 Bell Godiva. Då är det körning där framme. Turmalin Yankee får nu på utsidan Caitlin Way Scott när de kommer ut på rakan. Vi har också som femte, där finns med nummer 5 Katinka. 500 meter avverkar vi på 1.09,4. Då backar Caitlin Way Scott ner i rygg på ledande Turmalin Yankee som tredje fortfarande där. 4 Bellis Frontline. Längre ner finns listas Titanic, Bell Godiva. Där finns också Katinka, första häst i andra spår, en bit ner 10 Heavenly May. Där finns också ett andra spår, Inshallah. Invändigt avslutas det med 11 Whitson Eve. När vi nu kommer upp och har 1200 meter till linjen, strax passering 1000 meter. Turmalin Yankee leder, kommer upp för varvning, gör detta där. Då stannar klockan på 14,1. Då ska vi ut på slutrundan med Turmalin Yankee, Caitlin Way Scott i rygg på ledaren. Bellis Frontline tar positionen utvändigt om ledaren ut där också i andra paret utvändigt. Listas Titanic. Där finns också 10 Heavenly May, Inshallah, Whitson Eve i ett andra spår. När vi nu har dem också där, Caitlin Way Scott i rygg på ledaren där bakom, Bell Godiva tillsammans bakom. Där finns 5 Katinka. Ut på den sista bortre långsidan, inga rörelser ifrån körn. Vi har Turmalin Yankee, Bellis Frontline, listas Titanic i andra paret utvändigt. I rygg på ledaren Caitlin Way Scott där bakom, Bell Godiva, Heavenly May, Inshallah. Där finns Katinka och Whitson Eve. 1500 meter och stannar uret på 15,6 när vi nu ska in i slutsvängen. Turmalin Yankee, hårt ansatt på utsidan, Bellis Frontline, andra paret utvändigt, tassar listas Titanic och Olle Weirsten invändigt, Caitlin Way Scott, Inshallah provar, letar lucka, gör också Heavenly May. In mot upploppet kommer vi nu, Turmalin Yankee, Bellis Frontline, Caitlin Way Scott letar lucka, listas Titanic vrids ut i tredje, Heavenly May kommer långt ut i banan, Turmalin Yankee, Bellis Frontline har kopplar ett grepp. Här kommer listas Titanic mitt i banan. Heavenly May provar. Bellis Frontline fortfarande med greppet. Har vi här in mot mål med nummer 4. Bellis Frontline före 10 och 3. Thomas Pettersson kommer efter att segrat sista V64 med 4 Bellis Frontline. Tuff inledning på 2 hästar. Du hade, tyckte jag, en bra position på innerspåren, men var det att gå ut? Ja, det hade ju varit rejäl körning och jag tyckte det var så. Ja, hon har ju kanske för mig i alla fall känt som en som skulle gå på smyg och så fick du utvändigt ledande då. Ja, precis. Men jag tyckte det var ju de 2 bästa hästarna som hade stridit om spetsen ganska tufft och resten trodde jag att jag skulle ha bra chans att slå, så att ja, den kändes rätt så bra då i det läget, så valde jag att prova idag. Ja, och nu blir det lite lugnare i bilen hemma och nu har du kvitterat 1-1 mot Jenny. Ja, det är bra om det kan bli någon leenden. Hörru du, året som gick 2021, vad känner du för det? Ja, och det var ju klart bra tycker jag att vi ryckte upp oss och hamnade på en bra nivå i stallet och även som kusk lite förbättrade siffror, så att det är ju positivt. Genererar du några nya hästar in i träning? Ja, men jag tycker det ser bra ut i stallet mot hur det brukar göra, och vi har fått lite nya hästägare och sånt där under förra året, så att det är väl egentligen det som har varit mest stimulerande. Stort grattis! Tack!